Hallå allihopa, idag är det, eller ikväll, skitsamma. Idag är det en ny challenge. Jag var inne och kollade på Du vet Ben, eller som han heter nu, så här Ben. När han gjorde den här, vad heter det? Peel off mask. Ja, ni fattar vad han menar. Sån jävla mask, sån svart. Och han ser ut att lida ganska mycket. Ja! Älskling! Och jag personligen tror inte att jag gör så jävla ont, men istället för att säga att han ljuger, eller det kanske inte gör så jävla ont, så då tänkte jag att jag är inte den som är den, så jag har ju liksom faktiskt fixat en sån här. Jag har liksom tänkt att jag ska också göra det då, för jag vill se om det gör så jävla ont som det ser ut. Vi kör väl igång här, eller något. Evelina är inne i vardagsrummet och kollar på film eller YouTube eller någonting. Så det är därför jag är inne här på toaletten, så att jag inte ska störa henne så. Så det här ska bli intressant, jag hoppas fan inte det gör så jävla ont. Jag har varit ute i solen hela dagen, så jag är liksom så här halvt bränd. Nej, jag tycker vi kör igång. Så, alltså det här ser så dumt ut, jag är inne på toa. Ja. Men jag kanske skakar den först lite. Ja. Nej, vi kör väl då. Åh nej, jag har ju fan hål på benen. Ja. Det får vara så här. Hur mycket ska man ha? Jag har ju fan gjort det här. Jag är väl jämnt lagig här då. Ska det här stena eller vad är planen? För det här är fan kladdigt som fan just nu. Ja. Det får vara så här. Och så tar vi nästa här. Ja, men det där är väl fint eller? Det är fint. Det ser ut så här i alla fall just nu. Okej. Åh herregud. Nej men vi gör fan också, det här går ju inte. Ja. Åh herregud. Vad fan håller jag på med? Alltså vad fan. Det är svalkande dock, det måste jag ju ändå hålla med om. Åh shit, det rinner. Åh nej. Det luktar ju, alltså, vad fan ska jag säga? Kemikalier luktar det. Jag vet inte om det är så jävla bra. Hur fan ska jag göra det här? Det är ju fan gigga överallt. Så här någonting. Eller? Jag tänker att jag skiter i det där, för jag vill gärna behålla mitt skägg alltså. Det kommer göra riktigt ont annars, tror jag. Alltså det här klibbar ju sketa mycket just nu. Ja, det här gick jättebra. Jag tror den börjar stena. Ja, den börjar stena nu. Fan, det går inte. Fan, håll inte. Wait for 15 to 20 minutes and let it dry completely. Ska ha det här 20 minuter. Jaha. Ja, om du ser detta Ben så vet jag fortfarande inte om det här gör jätteont att ta av, men som det är nu, det känns som botox i hela käften, hela ansiktet. Men när det här är över, alltså jag kan inte ta mig själv seriöst, men när det här är över ska jag säga om det faktiskt gör så jävla ont. Nej, men vi väntar väl ett tag till. Alltså det här vägrar ju torka. Jag kan stå mig själv seriöst. Ja, men vi går ut till Evelina och så visar vi henne. Hej! Hur ser du ut? Svart. Du har inte stenat den. Nej, jag ser. Va? Herregud. Det ska vara en kvart till 20 minuter. Så du har ett jobb sen. Mm. I can tell. Oj, på benen med. Ja.
Vi väntar tills jag har stenat så... Nej, så får hon plocka bort detta. Åh, så shit. Ja, jag sitter just nu i min datastol och är här med mitt enda fan. Tudu! Vi fixade så laget var lite bättre. Så nu får sitta 20 minuter till. Alltså som ni ser så är det ju som att jag har alltså en extra hud. Jag ser ut som en babian. Jag ser ut som en gorilla. Ja, men alltså, det är så här gorilla ser ut. Nej, men alltså seriöst. Nej, nu får du fan ta av det här. Ja. Börja med benen för det känns som det är värst. Aha! Ah, alltså det gör inte ont så sett, men de jävla hårstråna är ju superont. Det är nästan som att dra bort så här hud som flagnar och det är rätt satisfying. Ja, det är gött att du känner det. Ha! Har du något hår kvar ens? Men ja, allt hår sitter faktiskt kvar. Ah! Det är svinot där det är! Vad du skakar! Jag spänner mig! Det är typ hårstrån, jag vet inte det som man ser. Men det är hårstrån. Det är ganska skönt, det vill jag även ändå säga! Alltså dina hårstrån, de bara står rakt upp. Alltså, jag vet inte vilket som... Kvinna! Eller ansiktet! Ha, vad ont det gör! Alltså, gud. Okej, jag vill bara säga så här. Jag tror att Ben inte överdrev. Men fan, vad ont. De här jävla små hårstråna, alltså det... Tänk dig en väldigt seg rakhyvel som drar ut hårsäckarna. Dra bara! Åh, gud! Alltså, grannarna kommer ju tro att jag misshandlar dig. Det gör du ju med! Nej. Jo. Det är ju du själv som har valt där. Ja. Fy fan! Aj, aj, aj! Låter som någon sån här... koreansk reporter eller någonting. Hej, hej, tunnig! Satan, vad ont det gör där! Ah! Oj, den var... Dra bara! Herregud! Alltså, det låter verkligen som att du typ är inne i en jävla tortyrkammare. Det känns som jag är det! Jag kände till och med hur de satt. Satan mot djur! Okej, men jag tycker vi är klara med benet. Det var ganska gött. Var det då? Ja. Nu kommer ju den jobbiga delen där du faktiskt har hår. Ja, men det är chill. Åh. Men kolla, det gör mig sen tatuering där under. Oj, oj. Åh. Ah, okej, det kändes lite grann. Bra. Vad bra! Vad gillar du? Da! Da, satan! Nej, vänta, på svårtan! Da! Fan vad ont det gör! Jag är en hund eller? En katt. Jag lyfter ju bort ögat! Ja, facelift! Det kändes exakt så! Ja, det här tänker inte jag direkt göra om.
Det gjorde mest ont på bena, utan tvekan. Och sen på armarna, det var fan rätt gött alltså. Här var det helt okej, här gjorde det skitont. Skägget var brrrr. Men här har vi högen som var på mig. Så nu tänker jag gå in och duscha av mig det här jävla gegget. Så få bort det här sista, för det vill inte. Kort och gott, Bens video helt sann. För det gör fan så här jävla ont. Så, nu var det klart. Stort tack till hon som sprang precis bakom väggen där för att pilla på mig i 40 minuter. Men glöm inte bort att gilla klippet. Prenumerera om du är ny. Som alltid. Peace out.